läser att en gång när jag och min kompis skulle gå ut så tog vi på oss läppstift. Och så fick min kompis jättemycket läppstift utanför. Och vad är din smarta lösning? Jo, men jag tog en sån som man kan sätta fast där på munnen så den sitter fast där och sen så kan man bara måla hur man vill på läpparna. Det är alltså en läppstiftsmall kan man säga då. Ja. Får vi se hur det går till då? Och så målar du direkt på. Ska vi se hur resultatet blir?